Du själv orsakar dig ditt egna lidande. Ditt sinne, dina tankar skapar små historier hela tiden i ditt sinne. Och ditt sinne värderar och dömer dig själv och alla andra människor hela tiden. Det här reagerandet, värderandet och dömandet skapar lidandet i ditt liv. Energibrist, dåliga relationer till andra människor och en dålig relation till dig själv. Med det här konstanta dömandet av dig själv och andra hela tiden. Buddha, han gav oss tekniken Vipassana meditation för att vi ska kunna bli starkare än vårt egna sinne, alltså våra tankar, och starkare än våra känslor. Vipassana-tekniken går ut på att lära sig att observera den här cirkusen i huvudet med alla dessa tankar och tankehistorier som sinnet ger oss hela tiden utan att vi själva har varit med och bestämt att de ska komma. Och man lär sig att stanna kvar i sina känslor istället för att smita ifrån sina känslor. Så helt enkelt går Vipassana-tekniken ut på att observera sitt inre, sina tankar, sina känslor, sina fysiska förnimmelser, utan att reagera, värdera och döma det som uppstår inom dig själv. Och när man är starkare än sitt sinne och sina känslor, så är man också mästare över sina egna handlingar i sitt liv. Och det är vägen till sann inre frid, lycka och harmoni. Om du önskar bli starkare än ditt sinne och dina känslor, så gå min kurs i gratis meditation på min hemsida, insiktsmeditation.com, eller köp min nya bok, Meditation på ren svenska. Kom ihåg det, att du blir inte lycklig av dina egna tankar. Du blir verkligt lycklig när du lär dig att observera dina egna tankar.